till vännernas stad. Välkommen, här är du alltid glad. Alla hjälper sina vänner, även de du inte känner. Vart du än går och vart du än ser, allihopa mot dig ler. Se, där kommer Harry, där är snabba Peter. Ryck ut med fart och hjälper dig snart såklart. Hör, nu kommer Anna. Se, där flyger Anna. Om någonting går snett så hjälper de dig rätt. Välkommen till vännernas stad. Vännernas stad. Var är sko? Och jag vet inte var allt kommer ifrån. Det var så väldigt mycket post idag. Och så fick jag packa den extra säck. Jag fick inte ner allt i pungen. Oho. Och ändå får jag ner mer post i min pung än de flesta får ner i något jättestort som en stor säck. Som den här. Den är extra, förstår du. För jag har så mycket post att dela ut. Jag förstår. Hoppa in, Ted. Vi ska på en utryckning. Tyvärr, Jenny. En annan gång. Oj, vem är skadad? Vad är det som hänt? Vad är det som har hänt, Tina? Inget särskilt allvarligt. Borgmästaren halkar på en ostbit. Bara några blåmärken, antar jag. Post! Jenny, gör inte så där. Förlåt, Fanny. Det är bara det att jag har så mycket post idag så jag tänkte att jag skulle ropa lite högre bara. Får se nu. Jag har en stor brevhög till Björne och... min säck! Min extra säck med post! Den är borta! Någon måste ha stulit den. Hjälp! Polis! Det finns en posttjuv här i stan! Är du säker? Klart jag är säker. Så säker man kan vara. Jag gick min runda med en extra säck. Och när jag kom till brandstationen var den borta. Någon måste ha tagit den. Det kan finnas sånt där i som är jätteviktigt. Max, hitta den saknade väskan. Aj, aj, kapten. Då så, Jenny. Jag vill att du berättar exakt vad du har gjort idag. Så vi kan följa dina steg. Jo. Jag vaknade cirka 6:30. Jag hade på mig min rosa prickiga pyjamas så jag klev upp, inte på vanliga sidan. Jag klev upp på höger sida som omväxling, för jag mindes tydligt att tofflorna inte var där. Ja, det är kanintofflor. Ja, inte riktiga kanintofflor, såklart det vore grymt. Nej, utan låtsas kaniner. Sak samma. Så gick jag. Och sen kom jag hit. Jag vill se tjuven fångad och straffad. Ett kännbart straff. Då sa Skot. Nu letar vi upp den där postsäcken! Jag måste nog göra något åt den där sirenen, Skot. Hej Martin, hej Mia. Vad har ni där? Vi ska leverera några av mammas tårtor till polisstationen. Bra, lysande. Kan jag få en? Nej, de är till Bobby och de andra. Men får jag följa med och leverera dem? Ja, jag visst, Kalle. Bra! Jag är en lysande leverantör, vet ni. Och nästa stopp på jord var vid sjukhuset. Jenny måste prata så mycket så hon glömde den. Ja, det är bäst vi ger henne den. Det kan ju finnas viktiga brev i den. Fångade på bar gärning. Det är faktiskt ett väldigt allvarligt brott att stjäla post. Allvarligt? Jenny har berättat alltihopa. Hur någon stal hennes extra postsäck. Men snälla någon, Max. Jag snodde den inte. Jenny lämnade den här. Av misstag. Jenny. Hon lämnar den här. Jag förstår. Tja, i så fall är det väl bäst att jag återlämnar den då. Förlåt, Ted. Jag blev lite väl uppspelt. Oj, er mamma kan verkligen baka goda tårtor. Specialagent Max infinner sig. Mysteriet löst, fallet nedlagt och hurra för Max.
Åh, Max, Max, kan inte jag få prova skot? Snälla, jag är bäst på att köra skoter i hela vännernas stad. Eller jag skulle vara om jag hade en skoter. Får jag pröva den? Snälla? Inte just nu, Kalle. När då, Max? Jag måste återlämna den här postsäcken till Jenny. Och annat. Vi ses senare. Jenny! Jag har hittat din saknade postsäck. Toppen! Åh, Max, du är en hjälte. Jo, kom in och berätta allt. Jag måste lära mig vissla någon gång. Och när jag lärt mig vissla ska jag bli den bästa visslaren i... Hallå? Hej, Scoot. Max? Max? Åh, inte här. Ja, han misstycker nog inte om jag tar en liten tur med dig. Eller hur, Scoot? Wee! Kan inte tacka dig nog, Max. Utmärkt jobb. Du har räddat dagen. Du var jättebra. Tjusigt. Ja, nej. Jag har inte tid att prata, Jenny. Brott att lösa. Brottslingar och... Scoot! Han är borta. Han är stulen. Kan någon ringa polisen? Du är polisen, Max. Ja, just det. Stopp, tjuv! Var du nu än är! Scoot! Scoot! Haha! Det är Kalle! Den bästa skoteråken i vännernas stad! Nu stannar jag! Hjälp! Harry! Stopp! Låter som om någon har bekymmer! Nej! Vad är det som har hänt, Fanny? Kalle har råkat ut för en olycka. Scoot! Scoot! Max, vad är det som har hänt? Det är Scoot. Han är försvunnen. Jag tror att han kan ha blivit stulen. Han är inte så illa där som han låter. Bara några bulor och skråmor. Menar du att jag överlever? Du klarar det, Kalle. Men det är bäst vi tar dig till sjukhuset. Du har några skrubbsår som behöver tittas till. Martin, Mia, kan ni berätta för Kalles mamma och pappa att han har råkat ut för en liten olycka? Inget att oroa sig för, men vi tar honom till sjukhuset för att plåstra om honom. Ja, absolut! Är han kvar här? Ja, han är kvar. Och så gott som ny. Inte riktigt. Den skoteturen var ingen bra jag bestämde mig för att bli visslingsmästare när jag blir stor. Ja? Vilken skotertur? Så det var du som tog skot? Kalle? Ja... Men Max sa faktiskt att jag fick det, typ liksom. Men hur skulle jag kunna veta att Scoot skulle köra in mig i buskarna? Åh, jag har letat överallt. Jag tror aldrig jag kommer få återse Scoot igen. Scoot! Så när Kalle berättade var han lämnade Scoot, var det faktiskt lätt att hitta honom. Bra gjort. Vet ni, jag tror vi ska utnämna er till specialassisterande detektivkonstaplar för det här. Kan jag också bli specialassisterande detektivkonstapel? Kanske. När du lärt dig att inte låna saker som inte är dina. Ja, jag är ledsen, Max. Förlåt, Scoot. Jag vet! Jag kan bli en specialdetektivsvisslare istället. Hjälmar är coola.
God morgon på er. God morgon, God morgon Bobby. Det är vanliga, tack. En kaffe med lock, jag är på väg. Jo, jag behöver er hjälp. Vi ska göra vårt bästa, Bobby. Vad är det? Vi har en speciell utbildningsövning idag för polis, ambulans och brandförsvar. Åh, tack. Saken är den att ingen kommer få tid att gå iväg på lunch. Inga problem, Bobby. Vi kan leverera smörgåsar. Visst, det tar vi hand om. Tja, då så. Då var problemet löst. Nu kommer alla bli väldigt nöjda. Då ses vi senare. Hej då! Hej då, Bobby! Hörrni, Mia och jag kan ju leverera smörgåsarna med våra cyklar. Åh, ja! Får vi det, snälla? Bra idé. Det är klart ni får. Lystring all polis, brand och ambulanspersonal. Hör ni vad jag säger? Ambulansföraren är här, Bobby. Vi hör dig bra. Max här, Bobby. Jag hör dig bra. Brandmännen här, Bobby. Jag hör dig bra. Okej. Nödsituationen ni snart ska medverka i är inte på riktigt. Men ni måste föreställa er det. Björn och jag vill se hur bra ni alla kan samarbeta. Var beredda nu. Så ja. Första stoppet, brandstationen. På med hjälmen, Mia. Det behövs inte. Det är så nära. Det handlar inte om hur långt det är. Du måste ha hjälmen på dig. Men jag ser så dum ut i den. Hej Bobby, vi är redo att börja. Tack Björne. Lystring all personal, lystring all personal. Nödsituation, nödsituation. Vi har en eldsvåda i stan. Här följer era instruktioner. Kom igen nu Scoot, vi kan i alla fall komma först. Hjälmen på, Mia. Nej, det tänker jag inte. Kom nu, vi måste leverera smörgåsarna. Men Mia! Kom nu, Martin. Jag cyklar försiktigt, okej? Okej. Okej. Bra jobbat, Fanny! Bra gjort alla tre. Jag ser Raff. Han letar efter sin lunch. Nej, inte alls. Han tittar efter eldsvådor. Hej Raff. Hallå. Mia, han hör inte. Håll ögonen på vägen. Tjata inte. Jag vet. Wow. Oh, Mia. Raff till Bobby, Raff till Bobby. Mia har kört omkull med sin cykel. Skicka Tina för att undersöka henne. Bobby här, uppfattat Raff. Åh, du hade tur, det är bara en skråma. Men du kunde ha skadat huvudet, Mia. Varför hade du inte hjälmen på? För att jag ser dum ut i den. Okej. Tina till Max, Tina till Max. Kan du komma hit så fort som möjligt? Jag behöver din hjälp. Mia vägrar att använda sin cykelhjälm. Max här, Tina. Inga problem. Ta det kallt, ta det kallt. Det är Max som löser allt. Titta, där är Max. Lägger du märke till något, Mia? Han är på skolt. Och? Hallå där, smörgåsnissar. Han är rolig. Okej, ja det är sant. Men det viktigaste är att han alltid har hjälmen på när ni är på skot. Eller hur Max? Japp, alltid. Du förstår Mia, du ska också alltid ha hjälmen på dig.
Men jag ser dum ut i min hjälm. Jag ser dum ut i min med. Men jag bär den i alla fall. För att skydda mig. Men jag tycker du ser cool ut i din. Jaså? Mhm. Okej. Du, jag vet. Så här gör vi. Vi gör ett avtal. Ett avtal? Just det. Lyssna nu. Du lovar att bära hjälmen resten av dagen. Efter det avgör du själv. Ska hon själv avgöra det? Japp. Men jag gissar att hon alltid kommer vilja ha den på. Vad säger du, Mia? Ja, okej. Visst. Jättebra. Då ses vi senare. Det gör vi. Hej då, Tina. Tack. Hej då. Vad är din smarta plan, Max? Det får du se. Ta det kallt, ta det kallt. Det är Max som löser allt. Max till Ted! Max till Ted! Vilken bra idé, Max. Det ska jag göra. Glöm inte säga det till Fanny bara. Okej, Max. Det ska vi. Hej, Harry! Vi har med lunchen. Hoho, jättebra! De är helt utsvultna där inne. Har ni med i smörgåsarna? Ja, allihopa. Lysande, tack! Kom nu, Mia! Vänta ett tag, hörni. Vi har någonting åt er, eller hur, Tom? Ja, visst. Varsågoda. Det är specialmärken. Ni har förtjänat dem som brandförsvarets leverantörer. Oj, tack. Var sätter vi dem? På hjälmarna, såklart. Jag har aldrig fått något specialmärke förut. Det är du allt värd. Tack allihopa! Hej då! Hej då! Hej då! Fanny till Ted, Fanny till Ted. Det är snart hos er. Tack Fanny, vi är klara här. Hallå där, vad vi är glada att se er hörni. Och tack Martin. Vi har någonting till er. Det här är hjälmmärken. Ni får dem för att ni är ambulansförarnas leverantörer. Oj, tack Ted. Tackar. De ser fina ut. Tack Tina. Smaklig måltid. Hej då. Ted till Max. Ted till Max. De är på väg, kom. Tack Ted, vi är redo. Precis de två vi ville träffa. Åh, tack Mia. Och vet ni vad? Vi har specialmärken åt er två. För att ni är polisens leverantörer. Åh, wow, toppen! Nu har jag tre märken på hjälmen. Oj, tack! Hej då! Vi ses snart! Cykla försiktigt! Hej då! Bra gjort, Max. Nu älskar Mia hjälmen. Och det är tack vare dina lysande idéer. Nu kommer du aldrig ta av dig hjälmen mer. Nej, jag gillar att ha på den nu. Den är cool. Men du hade rätt. Man borde alltid ha på den, för då skyddar man sig bättre. Ta det kallt, ta det kallt. Max löser allt. Vilse i vänskapsskogen. Vad tror ni Max håller på med? Aj, aj, aj. Max, hur är det med dig? Hej! Jo, det är bara bra, tack. Vad är det du håller i, Max? Det här är Scoots nya förbättrade siren. Lyssna på det här bara! Vad var det som hände? Jag tror det var Max.
bara några få justeringar som återstår. Max, rör inte till saker utan jobba nu. Ja, Bobby. Och var är ni på vägen sån här klar och uppfriskande morgon? Vi ska ta en promenad i vänskapsskogen. Och vi ska se om vi kan hitta några sällsynta växter där. Som vi kan fotografera. Hej då! Hej då! Tänk på var ni går. Det ska vi. Oj, här! Kolla vad jag hittade! Kalle, det där är en blåklocka. Det är lika ovanligt som flugor kring en syltburk. Visst jag väl. Jag ville bara kolla att ni två båda var vakna. Oh, okej. Okay. Men jag ska alltid hitta den mest sällsynta växten. Kom igen! Det här är vad jag kallar ett fynd. Det där är en slags champignon, eller hur? En svamp. Japp. Börjar det inte bli lite mörkt nu? Oj! Kolla på klockan! Vi måste gå hem nu! Vilken väg är hem? Kanske den här vägen. Vi är vilse, eller hur? Vilse! Hjälp! Vi är vilse! Vi är vilse i vänskapsskogen och... Man blir hungrig av allt uppfinnande. Mer salt. Och peppar. Ja. Jag får väl vara utan peppar då. De borde vara tillbaka nu. Jag hoppas inget har hänt. Ja, det är ingen fara. Det är förståndiga barn. De är snart tillbaka. Hejsan, Therese. Ja, ni verkade vara glada över att se en av era bästa kunder. Jag är ledsen, Therese. Det är bara att vi oroar oss för Martin och Mia. De skulle leta efter växter i vänskapsskogen. Ja, jag vet. Jag såg det tidigare. Men är de inte tillbaka än? Men oroa er inte. Timba och jag ska hitta dem på nolltid. Timba är en jättebra spårhund. Ni kanske har någon av deras tröjor eller en strumpa eller något. Så Timba kan känna deras doft. Så där ja, duktig hund. Sök nu. Sök Timba! Oroa er inte. De är tillbaka på ett ögonblick. Och jag hoppas det. Tack Therese. Det är vad jag kallar en smörgås, det du. Det där låter som... Oj då, stackars Timba. Han måste ha nosat upp all peppar jag spillde. Spillde du peppar? Varför då? Det var inte alls meningen. Jag... Tess, är det några problem? Det kan man säga. Martin, Mia och Kalle är borta. Och Timba höll på att spåra upp dem. Men på grund av dig och din peppar... Förlåt mig. Förlåt, Timba. Trots allt, det är ingen fara. Jag hittar dem. Jag hämtar Hanna, så letar vi genom hela skogen efter dem. Och vi hämtar Peter. Var ska vi, Therese? Vänskapsskogen. Vi ska leta upp barn som har gått vilse. Okej, Hanna. Nu är det på blodigt allvar. Sätt fart!
inte att det där inte är ett monster. Det är Hanna! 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 Hanna, här borta! Hjälp oss! Hanna, hjälp! Här borta! Hjälp oss, Hailey! Vi är här! Hanna! Oh, typiskt. Hanna kunde inte se oss. Vi blir nog kvar här. Vänta ett tag. Monster? Nej, bara en bra idé. Åh, lysande! Här är vi, Vilse i vänskapsskogen, och Martin vill bara fotografera. Nej, inte fotografera. Jag ska bara använda blixten. Självklart, blixten. Den kanske de kan se genom träden. Åh, det funkar inte. Ditt sökljus når inte ända ner till marken. Vänta, vad var det där blått där nere? Det ser ut som någon försöker signalera till oss. Max till Therese! Max till Therese! Har du hittat dem? Jag tror det i alla fall. Det är någon som signalerar någonstans bland träden. Det kan vara dem. De är ungefär 300 meter från dig. Position 7 grader nord till nordväst. Jag är på väg. Oh, det var kanske inte så bra. Det var en jättebra idé, Martin. Ja, synd att den inte fungerade. Vad är det där? Åh nej, jag sa ju att skogen var full av monster. Det där är inget monster. Det är Therese. Therese! Åh, vad vi är glada att se dig. Detsamma. Er mamma och pappa har varit så oroliga. Åh, Therese, hur kan vi någonsin tacka dig? Ja, det behövs inte. Och jag måste erkänna, det var Max som gjorde det mesta. Åh, han var bäst. Han och Hanna. Ärligt talat, han skulle aldrig ha sett oss om det inte varit för din kamera, Martin. Ja, vi måste ge Max någonting för att visa vår uppskattning. Har ni möjligtvis en pepparkvarn som ligger och skräpar någonstans? Ted förlorar bandagen. Oh, kan du fatta det? Max har tappat bort Hannas nycklar igen. Det är bäst att vi letar upp dem direkt, Therese. För annars kan vi få stora problem. Jag vet inte var jag ska börja. Timba saknar inte idéer. Hitta Hannas helikopternycklar, Timba. Gå! Sök nu! Du är bäst, Timba. Jag går och lämnar dem här till Max nu på en gång. Be honom lägga dem på något säkert ställe den här gången. Bra gjort, Timba. Vad skulle vi göra utan dig? Jag är den bästa på att hoppa i hela vännernas stad. Åh, behöver du ett plåster, Kalle? Det är lugnt, Mia. Jag skrapade bara knät. Det är Tina och Ted. Hallå, hey. Eller? Det är på väg till sjukhuset. Kom igen, Mia. Följer du med? Nej tack, Mia. Jag tänker träna på att hoppa snabbt. Hmm.
Jag är säker på att jag la brandhjälmen här ute. Hej Anna! Hej Anna! Hallå där! Vill ni hjälpa Tina att ladda upp mitt batteri? Ja! Jag går och kollar vad Ted gör för något. Hallå Martin! Vill du hjälpa mig packa min medicinväska? Oh, jättegärna Ted! Stetoskop? Japp! Antiseptisk salva och våtservetter? Dubbeljapp! Plåster, gasbinda och bandage? Tada! Plåster, gasbinda och bandage. Alltså, din batterinivå är verkligen låg. Se till att göra mig riktigt fulladdad. En ambulans på utryckning får aldrig stå still. Hej, Timba. Borde inte du vara på polisstationen med Therese? Han kom nog bara förbi för att säga hej. Termometer? Japp. En sax? Genomgången klar. Tack så mycket för hjälpen. Nu är jag faktiskt redo för allting. Hörru, vad är det där för något, Timba? Kalle? Vad har hänt? Jag ramlade och benet gör ont. Aj! Jag tror att vi behöver Annas hjälp. Vi har en utryckning nu. Peter! Hallå! Stanna! Vad har hänt? Ted dog på en utryckning utan något bandage. Jag får kolla upp det där med Ted. Anropar utryckande ambulans. Svara tack. Du har rätt, Bobby. Jag har ingen bandage med mig alls i medicinväskan. Mitt ben gör jätteont. Ta det lugnt, Kalle. Anna kommer snart att vara här. Kan vi inte ta några bandage från sjukhuset? Det är stängt nu och det är Tina som har nyckeln. Vi kan riva i tur några handdukar. Det kan väl funka istället för en bandage? Nej. Handdukar är inte sterila. Det är viktigt att bandaget är helt rent. För annars kan såret bli infekterat. Det är ett samtal på väg in. Anna till Peter. Vi behöver hjälp. Omedelbart. Vi är på väg till er. Kan inte vi få följa med Therese? Okej, men egentligen inte. För det är en utryckning. Det är inte sant. Vi har fått punka precis under en utryckning. Bäst att meddela Mias mossa att vi blir sena. Vi kommer till er så fort vi kan. Håll Kalle varm under tiden och se till att han inte rör benet. Okej då, jag gör mitt bästa. Aj, jag är jätteont, jätteont. Kommer de aldrig? Lugna dig lite nu. De är snart här. Thank you.
för att du kom så fort, Peter. Det är en skadad person på Stadstorget och vi kan inte ta oss dit. Om Peter kunde skjutsa mig, kunde jag ta mig till patienten själv? Inga problem, hoppa in. Jag stannar här och hjälper Tina med hjulet. Åh, tack Bobby. Tjena Timba, håll ett öga på min väska. Vad har vi här? Benet gör jätteont, Ted. Ta det lugnt bara. Jag har snart fått på bandaget. Va? Vi trodde inte du hade något bandage. Var hittade du dem? I Timbas bur. Du borde kolla upp de andra sakerna som ligger där, Therese. Efter jag har lagt på bandaget så tänker jag ta det till sjukhuset för en röntgen. Åh, tack ska du ha. Kan ni tänka er vad jag hittade i Timbas bur? Det är Bobbys kaffemugg. Och det är Björnes brandhjälm. Det verkar som om Timba har samlat ihop skatter från hela vännernas stad. Håll dig vaken, Raff. Det verkar vara en lugn dag i vännernas stad, My. Inte så lugn här, Raff. Peter fick precis ett larmsamtal. Klart slut, My. Håll dig vaken, Raff. Svalkar du dig, Fanny? Jag fyller upp vattenkannan inför nästa uttryckning, Raff. Säger du till om Harry behöver mig? Ta den tid du behöver, Fanny. Jag håller ögonen på Harry. Tack, Raff. Ja! Det går ut på att du får poäng när du smashar bollen över nätet, Kalle. Strunt samma. Det här är mycket roligare. Fort, Martin. Smash över den. Oj! Ge järnet, Mia! Ja! Ja! Bra gjort! Det brinner i vännernas stad, Björne! Stopp! Harry, stopp! Åh, jag borde ha tittat på Harry, inte på bollspelet. Åh, vad ska jag säga till Fanny? Har det hänt något? Du, Raff, vart har alla tagit vägen? Jag är ledsen, Fanny. Jag har inte hållit ögonen på mitt jobb. De åkte utan dig. Vi hörde Harry siren. Var åkte han någonstans? Va? Borde inte du vara med Harry och brandmännen, Fanny? Jo, Martin. De åkte utan mig. Och det är mitt fel. Oj! Coolt! Björne och Tom kommer aldrig kunna släcka elden utan mig. Någon av de andra utryckningsfordonen kanske kan köra i, Fanny. Vi ringer och frågar. Jag har radiokontakt. Jag kan ringa upp åt er. My, kan du höra mig? En nödsituation. Jag hör dig, Raff. Vad är problemet? Vi behöver Peter och poliserna här omedelbart. Åh,
Jag kan inte komma in. Ingen idé. Jag ryms aldrig inne i polisbilen. Du kanske ryms i Anna. Bra idé! Anna är större än Peter. Det funkar inte. Anna och ambulansföraren är också vid branden. Oh, jag kanske bara ska börja gå. Du kommer aldrig kap Harry. De är redan flera kilometer bort. Åh, du kan få låna min skateboard. Tack för erbjudandet, Kalle. Men jag kan inte hålla balansen på din skateboard. Vad ska jag ta mig till? Var är Fanny? Vi kan inte släcka elden utan henne. Vi måste åka tillbaka och hämta henne. Men Tom, vi hinner inte. Vi måste släcka elden innan den sprider sig till andra byggnader. Det måste finnas någon vattenpost vi kan koppla upp oss på. Kom igen, Tom. Det finns ingen tid att förlora. Oj! Lite gladare om jag får be. Björn och Tom har åkt på en utryckning och lämnat kvar mig här. Ja. Oh. Du kan få låna skot och köra kapp Harry. Tack, Max. Men jag tror jag krossar skot om jag kliver på honom. Åh! Oh! Men om vi binder skot vid Kalles skateboard. Vad skulle det vara bra för? Om vi sätter ihop dem blir det dubbelt så stor plats för Fanny att stå på. Väldigt smart, Martin. Vilken bra idé. Ja, men funkar det då? Jag lovar, det funkar. Jag behöver bara några plankor för att sätta ihop skot vid skateboarden. Och sen ska vi binda ihop alltihopa. Kan vi hjälpa till, Max? Vi är jättebra på att binda rep. Ja, naturligtvis. Så, dra åt repet ordentligt nu. Vi vill väl inte att det ska lossna. Okej, Martin. Du får börja med att prova den. Ja! Hopptesten godkänd! Säker som pengar på banken. Nu är det din tur, Fanny. Det funkar! Fortare! Fortare! Skoterbåden är fantastisk! Björne! Jag hittade till slut en vattenpost på andra sidan torget. Bra gjort, Tom. Koppla nu på Harry omedelbart. Fanny! Och Fanny! Fort, Tom. Sänk ner min korg. Kom igen, hörni. Nu släcker vi elden. Titta hur Fanny bekämpar elden! Ja! Bra gjort, Fanny! Underbart! Jag vill be om ursäkt för att jag svek brandförsvaret.
Oroa dig inte för det, Raff. Jag älskade att susa omkring på min skoterbord. Jag åkte nog snabbare än Harry. Ha! Omöjligt! Jag är det snabbaste utryckningsfordonet i vännernas stad. Jag lovar att jag aldrig ska leka på jobbet. Någonsin mer. Leka kan du göra när du är ledig. Håll dig vaken, Raff! Ja, det lovar jag. Skräppellen. Nej. Funkar inte. Få se. Om jag sätter. Åh, strunt samma. Låter som om Max uppfinner någonting, Timba. Igen. Max, vad gör du för någonting? Jag tänker låna Bobbys pennvässare. Nej, Max, jag menar, vad gör du för något i trädkojan? Jo, om du nu måste veta, Therese, uppfinner jag en rätt smart ny motor till skot. Jag kommer kunna ta mig till brottsplatsen mycket snabbare med skotermotor Max Mark nummer 7. Men inte först jag har en penna att skriva med. Vad är det, Timba? Jag tror inte att Max skulle rymmas på den här. Och det är Martin som tar sig fram längs sidlinjen för att sätta bollen. Passa! Jag är här! Passa! Här är jag! Tror du det gick bra? Oj, vad är det? Hjälp! Jag tror det är Kalle. Jag sitter fast! Vart ska vi, Tina? Till skolan. Vi har ganska bråttom. Kalle har en papperskorg som har fastnat över huvudet. Wow! Försiktigt! Det var bättre. Snyggt jobbat med vindrutetorkarna. Jag hjälper gärna till. Okej, stå stilla, Kalle. Hej! Förlåt, Kalle. Vi provar så här istället. Det är bäst vi tar honom till brandstationen. Varför? Han brinner inte. Nej, men de har speciella klippverktyg där. De kommer att få bort den från huvudet utan större problem. Kom så går vi. Men jag kan inte se någonting. Den här vägen, hitåt. Hej Tina. Jag hörde Annas siren. Jag väntar ett tag. Va? Är det något problem eller? Ja, det kan man säga. Nedskräpning är ett allvarligt brott, Tina. Det trodde jag du kände till. Jo, det känner jag till. Alla lägger ner ett stort arbete på alla gatorna rena och fina i vännernas stad. Att sänga omkring papper hur som helst hjälper inte precis till, eller hur? Men det var inte vi, Max. Vad tror du? Alltså, Max, vi har en nödsituation här. Och du gör det knappast bättre. Ta bort den här grejen! Problem? Ja, lite. Vi behöver hjälp att klippa upp den här och få bort den. Men var försiktig med mig. Det är det enda huvud jag har. Var inte orolig. Jag är försiktig. Om det nu inte var Ted och Tina. Okej, Harry. Dags för liten uppsnyggning. Försiktigt, Fanny. Jag vill inte ha tvål i ögonen. Det är ingen fara. Jag... Hallå? Stå stilla! Max? Så, det är du, Fanny. Ja, jag tror det. Jag menar, jag var gär när jag steg upp i morse och... Försök inte driva med mig, lilla gumman. Vad säger du om nedskräpningen? Ja, irriterande, eller hur?
Det är mer än irriterande. Det här är ett allvarligt brott. Men om du städar bort det illa kvickt, kan jag tänka mig att se mellan fingrarna den här gången. Oj. Ett ögonblick, grabben lille. Menar du att det är Fanny som skräpat ner här? Ja, vem annars? Ja, inte vet jag, men det var inte Fanny. Nej, varför skulle jag det? Intrigen växer. Ja, jag tänker i alla fall gå till botten med det här. Jag sparar sirenen till senare. Se där. Tagen på bar gärning. Va? Vad menar du? Du är vår skräphäll, eller hur? Nej, jag är inte förtjust i lortgrisar. Och det är inte resten av vännernas stads poliskår heller. Jag skräpar inte ner. Jag plockar upp för att lägga det i tunnan. Titta. Ja, visst. Men var försiktig. Jag kommer hålla ett öga på dig. Åh, Max. Jaså. Mer skräp. Och precis framför vårt stadshus också. Åh, det var det fräckaste. Åh, tack så mycket. Måste ha fallit ur min pung. Ja, jag fattar. Inget skräp. Nej, det är ett brev. Bra. Ja, ja då så. Fortsätt bara. Ah, mer skräp. Och ett till. Jag har fått upp spåret igen. Nästan klar. Bara ett klipp till så har jag fått av dig den. Åh, snälla. Fri! Jag är fri! Inte först du har städat upp allt skräp kan du kalla dig det. Vi har ett namn för sådana som du i poliskåren. Skräphällar! Vänta ett tag här nu. Han är ingen skräphälle. Det här skräpet föll ut ur kojen på hans huvud. Jag fattar. Ja, på så vis, då kan du städa upp där. Medan jag klarar ut fallet med den nedskräpande skräphällen. Anropare Max! Vänligen kontakta polisstationen omedelbart. Aha! Någon kanske har hittat en ledtråd i fallet. Jag är på väg. Dumma siren. Aha! Ännu mer bevis. Jag är säker på att vi kommer gå till botten med den här nedskräpningen. Och det är fort. Poliskonstapel Max inställer sig för tjänstchefen. Bra. Jo, Max. Vad har du att säga om allt skräpet? Var inte rolig, chefen. Jag jobbar på det. Jag har några ledtrådar och jag är ganska säker på att jag avslutar fallet inom en kort tid. Ja, du kanske skulle börja vid din träkoja. Min träkoja? Varför? Åh nej! Jag fattar ingenting. Papperna jag skrev min nya design på. Ja, det verkar som om du var skräphällen hela tiden, Max. Och det blir inget mer designande förrän du städat upp i hela stan. Fallet löst va, Max? Se så ut, Martin. Och förlåt för tidigare. Det gör ingen, Max. Vi kan alla göra misstag. Några mer än andra. Jo. Då så. Bäst att sätta igång med att städa upp allt. Det går rätt fort. Om vi alla hjälper till. Va? Vadå? Menar du? Åh, tack. Tack så mycket. Tja, det är det man har vänner till.